Jag står här med Joakim Karlsson som jobbar på Open ROV som är, ja, hur ska man, vad ska man förklara? Det är undervattensfarkoster. Ja, det är en undervattensdrönare kan man väl säga här i folkmun, men det är en robot som du kan utforska havet egentligen med och bygger på öppen mjukvara och även öppen hårdvara. Så vi är ju på Maker Faire i San Francisco. Och första gången jag såg om Open ROV tror jag var på Kickstarter. Den första, den gick väl på Kickstarter? Ja, jajamän, den första och den andra gick och även den på Kickstarter. Väldigt lyckat projekt faktiskt. Så den första Open ROV som vi har här en bit bort här, om du kan panorera bort där Nils. Så man ser den tidigare varianten. Som är en undervattensdrönare som har en sladd och sen så styr man den med fjärrkontroll. Så den kan gå ner till vilket djup då? Lite beroende på byggkvalitet, men mellan 70-100 meter ungefär. Och den har kameror och den har ljus och vad mer kan man göra med sin undervattensdrönare? Då den bygger på Arduino så kan du bygga till alla sensorer du vill egentligen. Det är ju helt öppet. Så vad är det för tokiga saker folk har gjort med de här som du känner till? Allt från att jaga fisk till forskningsutrustning, PA-värden och allt möjligt. Och när den kom på Kickstarter så reagerade jag för att den inte heller var särskilt dyr om man jämför med liksom vad man föreställer sig om undervattensdrönare. Precis, det är ju som en av huvudgrejen är ju att det ska vara billigt eftersom att de börjar ju på 100 000 en undervattensdrönare, så att vi vill få ner kostnaden så alla eller vem som helst kan bygga en eller köpa en. Och när du säger att den bygger på öppen hårdvara och mjukvara, vad om du skulle ge dig in på att förklara det lite grann? Ja, det betyder ju att alla ritningar och allting finns på GitHub, så det är bara att ladda ner och skära ut på en vanlig laserskärare som du kan hitta i stort sett var som helst. Och varför väljer ett företag som att göra en öppen undervattensdrönare att hänga här på Maker Faire? Därför vi vill ju nå ut till alla yngre här också. Och vi säljer ju en produkt som gör att du kan utforska mer än att det är en drönare just. Och du själv, du kom från Skellefteå. Vad jag vet så är Open ROV inte ett projekt ifrån Skellefteå utan har andra rötter. Vad fick dig att kasta in i det här projektet? Ja, det var just öppenheten och det att det bygger på vanliga grejer. Typ som Node.js och Arduino och BiggerBone. Så att det är som Maker Faire i ett nötskal. Jättekul att prata med dig. Jag tror vi glider iväg Nils och bara tittar in, för ni har en pool här borta också. Amen. Kan du hänga med så tar vi och tittar, då kan vi se roboten i sitt naturliga miljö kan vi väl säga. Så när vi tittar in här i poolen, vad är det vi ser här? Ja, här ser vi då den version som är helt öppen och fri som vem som helst kan bygga i stort sett. Och den här är kontrollerad av en kille som står där borta med vad som ser ut att vara en datorspelskontroll. Jajamän, det är egentligen bara en... Du kan ta vilken dator som helst eller vilken wifi-enhet som helst som har en webbläsare. Så du loggar bara in på Chevara Vin så får du upp hela cockpiten och allting direkt i din enhet. Sen har den även stöd då till spelkontroller till exempel som du kan plugga in. Det gör det lite lättare att navigera och så eftersom du har spakar och kan styra. Nu blir jag ju så sjukt sugen på att börja jobba med undervattensdrönare. Det blir farligt där. Jag tror vi får stanna där innan jag hoppar i poolen.